Oj, baby, jag har gjort nya fransar. Får vi se på fransarna? Det är så jävla jobbigt. Får vi se på fransarna? Och så Nej. fin du blev med fransarna alltså. Nej, Jag får se. dina fransar är Jag får se. jobbiga. Jo, men de här var jättefina. Jag får se. Oh! God damn it, 10 av 10 baby. 10 av 10. Men kan du sluta Oj. nu? Du kommer väcka henne. Jag väcker nästan lilla barnet här. Hur var det att ha henne i 2 timmar? Uff, det var inte kul. Ranja var iväg och gjorde fransar, så jag fick vara hemma med Maja. Och det var ett helvete. Det var ett riktigt helvete. Nej, men det gick väl ganska bra. Men på de här 2 timmarna så käkade hon 2 gånger. Hon sov knappt, spydde ner mig. Det var jobbigt helt enkelt. Men nu är hon hemma och kan ta över. Jag ska gå bort och hämta min dotter nu. För att tydligen så har hon ont i magen, så hon behöver komma hem. Efter det ska jag åka till jobbet, till kontoret och påbörja ett samarbete. Alltså, jag har fått ett manus på vad det är för grejer som de vill ha sagt i videon. Jag måste helt enkelt kolla in den här appen, se om det är någonting som passar på min kanal, se om det är någonting jag kan stå för. Och ja, nu får jag helt enkelt hänga med till kontoret och se hur det går till när man ska påbörja ett samarbete. Men nu ska jag packa upp mina grejer och dra till kontoret. Hej då! Ja? Oj. Precis när jag skulle börja bloggen. Ah, sopor. Jag har faktiskt ingen aning ifall Tashan och Nadja är på kontoret. Så att, det ska faktiskt bli spännande att se ifall de är där. Tjena, tjena. Så att vi åker bort till kontoret helt enkelt. Och för er som har missat. Det här är min Escalade. Min Escalade! Nej, vi var enbart tvungna att köpa den här bilen när vi fick Maja. För att den har 2 extra säten här bak. Och vad mörkt det kan man se. Men i alla fall, så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 säten nu. Vilket är superbra för en stor familj. Ja, det har varit hämtat Melina nu då. Så du har lite ont i magen, va? Så vi tänker vi ska gå bort till vårdcentralen. Den ligger precis här och kolla om de vet vad det kan vara. För hon har klagat i typ, vad är det, 2 dagar nu eller någonting, va? På att hon har haft lite ont i magen. Så bara se så lite annat allvarligt. Så, då är vi klara på vårdcentralen. Vi fick en tid imorgon klockan 10 istället. För att det var ganska mycket folk där inne idag. Men jag vet inte, jag pratade med min dotter lite här i bilen. Och som det känns så är hon nog kanske förstoppad eller så här hård i magen. Eller vad det heter. Så att jag hoppas att det inte är något allvarligt. Men skulle det vara så att hon får mer ont så får vi åka in till sjukhuset såklart. Men ifall det är så här som just nu att hon faktiskt kan gå och inte gråter. Så kan vi faktiskt vara hemma. Och försöka bajsa och försöka käka lite och dricka lite och sånt där. Hej hej! Här kommer Minis. Hej hjärtat, vad du ont i magen? Välkommen till Beställa. Jag tar en Big Mac och company med cola och currysås. Det var bra så. Ja tack. Varsågod. Jag var bara tvungen att svänga förbi McDonald's. Jag måste ha någonting att käka. Klockan är 1:30 och jag har inte ätit någonting än. Jag är vrålhungrig. Sen ska vi bort till kontoret. Vi ska kolla igenom lite jobb. Vi ska skicka in lite kvitton till min revisor. Ja. För er som inte vet så är det, alltså, det är ett stort jobb att ha en stor YouTube-kanal. För det är ju min business liksom. Och ja, allting måste faktureras, allting måste finnas kvitto på, allt måste skattas på. Så att ja, det är mer än bara att spela in video. Jag ska faktiskt ta och visa er min nya setup. Eller ja, det är ju samma setup men jag har möblerat om lite. Så här ser det ut just nu. Skit i att den filten hänger där. För att det är bara för att det inte ska komma in ljus när jag spelar in mina nyheter. Men jag har flyttat då. Förut var ju min musiksetup där borta. Så jag har faktiskt flyttat den hit just nu. Jag tycker det blir mycket bättre så här. Och så har jag Tarzan där inne då. Men jag tycker det blir bättre så här. För då kan jag stänga dörren och allt. Det kunde jag inte innan. Så nu har jag liksom, jag har mer space nu. Och så har jag min YouTube-setup här helt enkelt. Men det vi ska göra nu och varför vi är på kontoret först och främst är den här lilla rackaren. Det är alltså ett manus med ett samarbete och det är en app som heter Cats.
Så jag ska helt enkelt läsa igenom det här manuset. Se om det är någonting jag kan stå för. Sen ska jag ladda ner spelet Cat. Och också testa spela det och se om jag tycker det är kul. Om det är någonting som jag kan stå för. Och att det inte är... Ja, men något spel som kan slå tillbaka på mig liksom, typ att hur fan kan du marknadsföra det här spelet och barn ser på dina videos och lalala. Så att man försöker ändå se vad det är för samarbeten som man får in, för att en del samarbeten kan ge lite skada. Jag vet till exempel kasinoreklamen som man har gjort förut, man vet när man gör det att okej, det här kan ge lite skada på min kanal, jag kan få lite skit av arga föräldrar. Men man måste också se till sin egna situation den månaden. Hur ser det ut med pengar? Klarar jag att betala hyra? Och allt sånt där. Så att då får man liksom... Så ibland får man liksom väga lite. Ska jag göra det eller inte göra det? Så det jag kan säga här är ju att... Har jag en jättebra månad på YouTube och allting går bra. Jag får bra views. Och jag tjänar min hyra på YouTube den månaden. Då gör jag ju självklart inga samarbete med typ kasinon. Kasino är... Man får väldigt mycket förfrågan av kasino. Och peppa peppa, jag har haft väldigt tur nu på senaste att min kanal har rullat på ganska bra. Så jag har faktiskt inte behövt göra något samarbete med ett kasino. Men kommer det en tuff månad och man måste få in pengar så har man inte så mycket val. Eftersom att det här är vårt jobb nu. Det är inte så att jag kan liksom ringa någon och fråga om jag kan få jobba över lite på ICA liksom. Det kanske man hade kunnat om man hade haft de kontakterna. Men jag tror ni förstår vad jag menar. Så att den här månaden har det gått hyfsat bra. Så att jag behöver egentligen inte göra något samarbete. Så det är därför jag tänker kolla igenom det här samarbetet. För att helt enkelt se om det är någonting som faktiskt inte kan skada min YouTube-kanal på något sätt. Och om jag känner att det är grönt ljus så kör jag. Men först, kaffe. Okej, så jag har kollat igenom det här spelet lite och... jag tycker det ser bra ut. Det är ett roligt spel. Man möter andra personer och man ska helt enkelt kriga mot dem. Och så får man se ifall man kan vinna helt enkelt. Och så skjuter vi. Boom. Och jag vill bara säga att den här videon var inget samarbete med dem. Utan jag vill bara att ni ska få följa med i mitt liv. När jag gör mina daily vlogs och ser hur jag jobbar och hur det går till. Så att nu vet ni hur det går till när jag får ett samarbete. Jag läser igenom manus, vad de vill att jag ska säga. Jag testar spelet. Och sen känner jag om det passar min kanal och att det inte kommer förstöra för mig. Att jag kommer få arga föräldrar och allt sånt där. Så att det här var inget samarbete. Det är inte så att jag tvingar er att gå ner och ladda in den här appen nu. Det skulle bara förstöra för mig ändå. För att då kommer inte lika många ladda ner när jag väl gör reklamen på Clue News. If it makes sense. Nu ska jag snart be mig hemåt och jag ska hämta min son på dagis. Men innan jag gör det ska jag läsa igenom den här texten en gång till. Översätta den till svenska och sen lägga till lite grann om mina egna ord och vad jag faktiskt tycker om spelet liksom. Igår när barnen hade somnat så åkte jag hit till studion och började skriva på en låt som eventuellt kanske kommer med på våran platta som ska släppas någon gång i augusti, september någon gång. Jag är lite osäker, men vi ska i alla fall få upp en så här... 10-12 låtar, jag vet inte riktigt. Det är någonting vi håller på att planera just nu. Och jag blev så jävla nöjd över den här versen. Men jag är inte riktigt säker på om den ska vara med i den här låten. Eller om hans refräng ska... Alltså, det är mycket vi håller på att gå igenom. Men alltså, den här versen, jag vill bara höra er feedback. Ta min hand, jag är samma. Ta min hand, jag är samma. För vi behöver varandra. Minns du våra bråk, jag drog men kom tillbaks. Jag minns hur dina ord gjorde ondare än slag. Du höjde din ton och du kastade glas. Kärleken gör ont när allting är knas. Du vevade, jag blockade, du snigade när jag stoppade dig ifrån och skadade mer. Jag är trasig inombords och du gjorde mig hel. Men jag tänker inte ta dig skit något mer. Kommer det dag då jag behöver. Alltså jag är så jäkla nöjd över den versen. Det var länge sedan alltså jag så här, men hade inspiration till att verkligen skriva bra poplåtar. Det är när jag träffar Rabi. Alltså allt bara full på plats liksom. Rabi får fram det absolut bästa i mig. Han vet att jag har talang och jag tycker själv att jag har talang. Men att jag har lagt min energi när det kommer till musik på fel
forum förut. Jag har gjort diss tracks, jag har gjort massa dålig rap som inte rämma på YouTube. Jag har bajtat andra artister och sånt där. Nu säger jag fel, artister. Men i alla fall, Rabi får fram det absolut bästa av mig. Och liksom, han är ingen yes-sayer. Han vågar säga liksom, det där är skit, skriv om. Räcka om, din röst är dålig. Alltså, jag är så jävla tacksam att jag träffade Rabi. Verkligen, jag är så tacksam. För att jag vet att den här plattan kommer vara den absolut bästa plattan jag någonsin har gjort. Och jag har gjort musik i så många år. Men jag hör framstegen på den här plattan. Och det gör ont i mig. Alltså. Mm. På riktigt. Det gör ont att ni ska behöva vänta så länge på de här låtarna. Men tro mig. Den som väntar på något gott. Väntar aldrig för länge. Den här plattan kommer ta över hela Sverige. Tro mig. Den kommer ta över hela Sverige. Jag är så säker på det. Okej. Okay, min dotter sa precis att hennes dröm är att bli danslärare. Så nu ska Melina lära mig att dansa. Eller hur? Let's go! Vi ska köra Habibi. Okej, okay. Hur gör man då? Habibi. Come on and dance with me. Habibi. Come on and dance with me. Och sen då? Sen gör man så någonting. Sen går man så gör man det här. Var det fel? Ja, det är inte såhär. Okej, men vänta, kom då. Nu kör vi dansshow. Nu kan jag göra första stegen. Nu kör vi Habibi i början, okej? Samtidigt, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vänta, man ser inte dig. Nu ser man inte mig. Så nu ser man dig, okej, är du med? 1, 2, 3. Habibi. Come on everybody, wanna dance with me. Habibi. Come on and dance with me. Och sen var det. What? Vem är din idol i Dolly Style? Vem gillar du mest i Dolly Style? Vad? Vem av dem gillar du mest? Vad menar du? Det finns ju de med olika hår. Blåa. Den blåa. Är den blåa din favorit? Ja. Okej. Vi står ju Holly där. Ja. Men är alla de här kvar i Dolly Style? Inte hon. Är hon borta? Ja, och så kommer... Är de två kvar då? Ja, de var med på Habibi. Hon var inte med på Habibi. Aha. Det var hon fick sparken, kom du ihåg när jag tittade? Men det gick hon. Jag vet. Tänk om du blir den nya då? Tänk om jag blir det i nästa. När jag blir stor så kommer jag bli en... Tänk om jag en Dolly Style? Det. Ja. Pappa, kan vi gå till Sackerskål? Typ vad det heter ja. Nu igen. Hej! Hej på er allihopa! Välkommen tillbaka till min kanal! Hur funkar det? Prata! Hallå! Nu får jag här. Ska jag prova? Hej allihopa, välkommen tillbaka till min kanal. Mamma sa ju nej. Kan vi ta nästa gång? Nej, det är skit. Jag vågar när du var på den andra gången. Nej, det räcker. Ah! Det räcker. Sluta slåss. Lugna dig. Ah! Lugna dig. Emilio, är du beredd? Oh! Är du beredd? Ja, vi är framme vid fotbollsplanen och på att träna lite fotboll. För som ni vet, som ni såg i min förra vlogg, så ska han bli nya Messi. Nej, skämt åsido. Men vi är bara ute och har det jävligt kul. Och softar, spelar lite boll. Och that's it. Pasta, så ska jag skjuta mål. Åh, vilken bra boll. Åh, det var. Tror du jag kan sätta krysset, Milo? Au! Okej, okay. Nu har vi spelat lite fotboll. Oj.
Och nu ska vi bara in, duscha barnen, kolla lite på tv innan de ska lägga sig. Och jag ska bara ta det lugnt, käka något gott med frugan, så att jag kommer avsluta vloggen här. Men tack så mycket för att ni har kollat och att ni supportar min vloggkanal. Jag tycker det är sjukt kul att vlogga och ni motiverar mig till att vilja göra det varje dag. Vi ses när vi ses. Tja.